Jag lovar att någon kommer sätta sig i den här. Fyra. Sådär. Mina minor. Alltså det är ju en friendly den där som har det. Oj då. Kommer du. Vänta, jag måste bara få upp lite ammo. Vänta. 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 Nu. Kör mot E. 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 Och vidare. E. E. Oh god. Missilbil. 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 Är du redo? Hacken är sprängt, så spelar ingen roll. Tack. Tack, tack, tack. Du är på vänster sida om mig. Vad bra. Nu! Nej! Var är den? Ja. Ska jag säga nu, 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 nu! Lilla nu! Nu, ja. För fan! Ja, jag kör! Jag gör det! Jag hoppar, YOLO! Ja. Det är bra, den fokuserar på mig. Mm. Hoppar du in? Ja. Men vad i helvete? Jäklar vilken tur! Fanken! Var det något invecklat att komma hit in? Det kommer flera, jag lovar. Jag måste sätta mig här. Jag måste slänga ut vad heter minor här uppe. Ser du? Ja, det var god shit, jag bara... Jag liksom också bara... Har jag sett det här på bron? Det gjorde Emil och jag förut. Det är här de kommer ut tanksen, så... De kommer... Åh, oh, god! Aj! Nej! Okej. Okay. Oj, oh, yeah. Boom! Jäklar. Okej, mycket skratt, ja. Åh, god! Hoppa! Oh, hoppa, jag måste överleva! Aj, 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 aj. Oh, jag har en idé, vänta, jag har en riktigt bra idé. Vad har du för bra idé nu då? Om du säger att du har en bra idé så är det en ganska dålig idé, jag vet. Aj. Vacka, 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 vacka. Vackeli vackeli vacki kaka. Jo. Är det? Där uppe. Ja, nu kommer den. Nu upp med C4. Upp med minor, upp med minor. Sprängsjö! Oh! Oh god, oh god, oh god. Minor! What? Vilken tur jag hade där! Aj. Sticken. För nu är det krig, säger det. Det är fiende just vid det, men okej. Okay. Va? Är det? Var? Ja. Aj! Där. Det kom en där. Kom en tank! Kolla, filma nu. Kom en tank här på minorna. Är det så? Jag tror det. Nej, den är... Nej. Nej, det gör det inte. Tyckte det lät som det, men... Nu kommer den tank. Är det så? Ja. Ta han den på nere i sjön. Aj! Alltså... Aj, aj. Aj, aj. Aj, aj. Ner, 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 fanken. Nej, jag sa ner den där glädjan ner för stolen. Jäklar. Nu jäklar! Nå! Nå! Nu! Nej, nu! Nu kör vi badass! Nu! Ja, men nu ska vi köra badass. Så kommer det aldrig någon tank ut ur deras spawn. Där, de är två tanks bredvid varandra. Var är den någonstans? Ja, det är där, jag vet. Spånar vi basen. Vi sätt C4 och skit på den. Minor, minor, jag minor, minor, jag minor, minor. Sådär. Vänta, jag måste plocka upp den här. Sådär. Nej, jag kör. Jag vet var det. Okej, hoppa in nu. Vad är det så? Oj, det är en C4 precis framme. Men jäklar, men vad fan? Jag dog. Ja men... Ja men jo hej jo! Ja men jo hej jo! Ja men jo hej! Han är borta för mig. Där är han, jag ser han. Han är längst till vänster bakom det. Vi är trädet här till vänster. Där, nu ser du han på kartan. Ja. Ah, här är han!
Hold deg ved liv der nå. Hold deg ved liv. Han springer ned mot A nu över vägen. Gjør han det? Ja. Fan, ja, du sköt på den där. Ja, nu sköt han. Han är här nere någonstans. Han är här, så här. Ja, men! Jo, hej! Ta den jäveln! Han är utanför dörren där. Jag tog han. Yes. Bra. Nej, men så kommer den annan! Okej. Ta mina... Hej, oj, oj, jag ska... Ja, men vad jäkla... Och det är en hund där! Jävel! Överlev. Jag försöker. Överlev, 4, 3, 2, 1. Nej! Akta, akta. Nej! Men, mot E. Vi kör då nu för det kommer en tank. Vänta, vi kör om den. Vi kör om. Vi kör typ sådär. Någonting. Och sen kör vi bakom den. Och nu tryck av, tryck av, tryck av! Oho! Fast jag tog suicide. 1, 2, 3, 4. Och så sätter jag ut ammoboxen. Det är vår tank som kommer där. Oj! Oj! Kör du? Kör, kör, kör! Det är en tank. Ja, jag vet. Jag försöker skjuta på den med gunshipen, men det går inte. Det är en bil där också. Oh! Såg du att den sprängdes? Ja. YOLO. 1, 2, 3. Och spring. Och så, boom! Snyggt. Jag uppehöll honom. You have been promoted! Okej, nu fixar vi det. Bunkrar vi upp den här. Okej, jag sätter ut men... Och så sätter jag 1, 2. Har jag inga mer nu? Men! Vänta! Stilla! Ja, hopp ner hit! Kör! Hopp ner! Hopp! Nej! Aj, jag dog. Han kommer efter han där. Okej. Okay. Vad gör jag? jag kör efter den där jävla tanken. Hej, tank. Spana nu! Nu, lägg! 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 Oh, nu, nu, nu! Kör, lägg, kör! Spräng! Spräng! Ja! Mission completed. Mission completed.